Halloj, Vanlife Roy här. Alltså nu har jag äntligen hittat en telefonhållare. För jag filmar ju med iPhonen. Och nu har jag hittat en hållare som sitter bra i rutan och sitter stadigt. Så nu kan jag filma lite när jag kör. Både mig själv och framför mig. Nu åker jag från Luleå mot Boden. Och det blir lite spontan. Jag vet inte. Men det säger jag väl alltid att jag vet inte vart jag ska. Men jag funderar på Laxide Camping som ligger. Man fortsätter förbi Boden till Harads. Och så åker man 17 kilometer norr om Harads. Och där är den här campingen. Och jag tänkte jag tror jag åker dit och så stannar jag efter vägen och gör mig något käk. Och jo, då får jag se på vägen dit. Och när jag kommer fram då ser jag att ja, men här vill jag stanna. Eller så åker jag vidare. Och då kommer man ju, då kan jag åka vidare mot Jokkmokk. Och Jokkmokk, det blir ju lite mer uppåt och inåt i landet. Så vi får se vad det blir. Jag vet inte hur väl jag hörs, för att den här bilen låter ju en hel del. Och så är läget just nu i alla fall. Jag hade tänkt, jag ska stanna om jag hittar någon sån här loppisar. Ofta är det ju loppis på sommaren efter vägen. Och det skulle behöva en spegel i den här retrohusbilen. En gammal spegel eller någonting. Eller någonting, en spegel, men gärna en äldre modell som passar in. Och så där. Så vi åker vidare. Häng med. Ja, här ser vi då min färdväg. Nu är jag mellan Luleå och Boden. Det är ju bara, jag vet inte vad det är, 3 mil mellan Luleå och Boden. Kanske. Och ganska varmt. Solen tittar fram ibland. Ni ser att det är molnigt, men det är så här sommar. Sommarskön värme, ingen regn i alla fall. Nu är det ju regn lite här och där i landet. Drog väl in där. Från väst kommer väl regn. Och det är ju som det här, nu var jag i Luleå på, nu var jag på Storheden igen och köpte den här telefonhållaren som telefonen sitter i nu när jag filmar. Äntligen hitta en som funkar för mina behov. Och alltså det är ju så, turister och husbilar. Jag åker ju själv i en gammal husbil, men det är som så mycket folk så jag vill som bara iväg. Och nu när jag är på väg, när jag sitter efter vägen, alltså det är det som gör mig lugn på något sätt. Det är när man är efter vägen så att säga. Ja, nu kommer en skylt här. Jokkmokk 15,3 mil. Boden 2,1 mil. It's not so far to Boden. Då får vi se den där Laxede campingen. Den är ju, den ser ut väldigt fint. Det är som vatten där på bägge sidor. Och det fanns bastu dessutom. Och då blir man ju lite extra sugen och dra dit. Och vädret tror jag skulle vara så här. Så det känns okej. Okay. Ja, vi kör vidare. Vi kör vidare. Nu ska vi se. Här är skylten Bodens kommun i alla fall. Så nu är vi i Boden. Jag funderar. Det är ganska kul där. Alltså, jag är ju från Överkalix i Norrbotten. Överkalix i hjärtat av Norrbotten. Och jag har ju bott där alltså över 50 år. Så den här brytningen som ni hör, den här dialekten, alltså den går ju inte att få bort. Och det vill jag inte heller göra, utan jag tycker att
Jag kanske får någon följare som tänker, ja, den där jäken, han pratar så konstigt, jag måste in och lyssna, man fattar inte vad han säger. Så det har väl sin charm med alla dialekter också. Däremot, vad man kan tänka på, det är ju att man inte pratar så jäkla fort så att folk hinner förstå vad man säger, att orden är lite annorlunda och så, det är ju en sak. Okej, nu kommer vi in här i Boden. Och jag undrar om jag ska ta vänster här. Jag har för mig att det finns en loppis eller second hand här på militärområdet, höll jag på att säga. Så får ni se lite vyer av Boden. Boden har ju som varit en, vad ska man säga, militärstad. Mycket försvarsgrejer i alla fall tidigare. Sen har de ju en ganska stor, eller jag har inte varit på den, men de har en camping där. Det brukar vara mycket norrmän på den campingen, vet jag. Bland annat. Soligt och fint. Jättevarmt är det ju. Underbart. Och bilen, man hör att den är igång. Gammelmärsan. Jag följer en Uffe, heter han. Kan heta, fasen, det var nog där jag skulle in. Kan han heta Vispop, Vanlife eller Vanlife Vispop eller något sånt. Och han filmar mycket när han kör så här som jag, som den här filmen är precis nu. Och han kan filma så här och ha ganska långa filmer, kanske en och en halv timme. Mycket med körning, men uppdelat på olika sträckor. Och jag tycker det är ganska rogivande att sitta och se hans filmer faktiskt. Så han kan ni följa, och han har ju varit i Italien, Sicilien, jag tror Kroatien, ja, en massa länder. Nu är han nog kanske i Sverige när det är sommar, skulle jag gissa. Jag har inte sett hans senaste filmer nu. När man själv är och reser hinner man se alla man följer. Ska vi se om jag missade eller om det är längre bort kanske. Vi kollar. Korva. Nej, men vi kollar den här först. Jag är inte så där riktigt hemma i Boden, eller jag hittar väl, men i Luleå hittar man ju som i princip överallt. Men det är väl för att man har varit så mycket där. Ska vi se om det är här det är. Jag orkade inte börja googla, för jag tror att det är i något av de här områdena. I alla fall. Kan det vara i det här bruna till höger? Nej, det var Elon.
Sommarplantor, retro, antik, bakfickan, magasin. Det lät ut som att det är dit vi ska. Har de några skyltar till sina butiker här? Rea står det där fram. Magasin. Ja, men det är väl det. Då tar vi vänster och kör. Måndag, torsdag 13.17, lördag 11.15. Alltså är det stängt idag. Och idag är det fredag. Så kan det gå. Ja, vi letar vidare. Ska vi se, här har vi en till second hand. Och jag tycker det står stängt. Stängt juli månad. Jag tänker att loppisar och sånt här borde vara öppet när det är turister eller alltså mer folk i farten på sommaren. Men så är det inte tydligen. Oj, lite sned. Ja, vi letar vidare. Vi kan åka till en loppis eller Röda Kors eller vad det nu är. Som jag vet var den ligger. Och jag vet inte om, jag kör en omväg. Jag tänkte då får ni se lite av Boden City. Ser ut här. Se, ska vi köra rakt här? Sen när jag har varit in på den här second hand-grejen, då åker jag mot Laxede-kampen, alltså mot Harads. Och det blir som skönt komma ifrån det här med ja, städer och trafik. Och det är skönare att vara som på rullen på storvägen och
han stannar på något fint ställe. Och så. Ska vi se vad det är för en loppis. Ja, vägen och hästarna, det säger ju, det är ju plus. Oj, vad fint. Det var en gammal husbil, men det här är ju... Det är ju så bra som det kan bli. Och där har vi loppisen.
här, då har jag precis en grillplats bredvid bilen. Nej, men helt bakom. Underbar camping. Vatten på bägge sidor. Och så kan man stå på andra sidan också. Egen grillplats. Gott om grillplatser där borta är också en. Thank you.
Hej hej. Alltså nu sitter jag här utanför bastun på Laxide camping och det är ju, alltså det här är en sån camping som jag gillar. Lugn och ro, inte så många ekipage. Vatten på åt bägge hållen och man kan stå dessutom på en sida eller på andra sidan. Helt perfekt, precis som jag vill ha det. Och bastun hyr man då för 50 kronor timmen. Det är ju som för mig ingenting, tycker jag. Jag tror man kunde hyra hela bastun privat som för 200 kronor. För någon annan kan ju hyra de här timmarna och vara samtidigt. Men nu var det ju ingen här. Och ändå inte så jättemycket folk just nu. Men... ja, nej, det är ju som typ 5 poäng alltså. Underbart.